i Luleå om en vecka. Och där är vi igång. Notviken som har avsparken. STFF i första försök. Larsson in i mitten men undan ifrån gulklädda Notviken. STFF kan bita sig kvar i anfall. Och även tillskansa sig matchens första hörna. Från vänster. Första stolpen men undan och STFF får börja om genom Linnea Kvarnberg. Får fram bollen till Alva Eriksson, söker Jennifer Larsson. Och inkast till Notviken, ja. Ida Sönkvist Westerberg som tar inkastet. Notviken mjölkar sig framåt. Långt inkast. Bollen fortfarande i spel. Kan STFF ställa om och frispark när Linnea Strand görs ner. Ja, det är ju bäst av två matcher. STFF börjar hemma och som alltid i sådana här sammanhang då så gäller det ju att hålla tätt för hemmalaget. Lång utspark ifrån Isabel Nordlund. Ta på domaren och då är det gul boll. Tidigare var det så att då var ju domaren en död punkt. Så är det inte längre, utan påverkar domaren så kan denne går in och blåsa av.
Men Steff kan hitta på någonting här. Julia Melinby. Leta. Vill ha någon kompis som kommer och möter. Bra checkat ifrån Notvikens sida. Även ifrån STFFs. Lång boll ut mot vänsterkanten, men där är Delinda Selin först. Och får även med sig inkastet. Selin, lång boll upp efter på kanten mot Alva Eriksson. Eriksson igen, kommer runt, ja, en bit i alla fall, men får med sig ett inkast. Det är ju de två segrarna i de två nordligaste Division 1-serierna. Det här Notviken som vann Division 1 Norrland och STFF i sin tur som vann Division 1 Norra Svealand. Båda i med fina tabellrader i denna speciella säsong som har varit halv. Som det har varit på så många olika håll. Här ska vi se. Ja, jättechans ifrån Julia Melinby som håller sig framme. Nu ser jag här matchens första chans. Men... kom ut bra där Hedda Oja och gör sig stor. Och den går faktiskt till inkast. Ja, som sagt, som jag sa innan, den här målchansen. STFF vann ju Division 1 Norra Svealand med tabellraden 9-1-1 och 34-8 i målskillnad. Notviken faktiskt snäppet ännu värre procentuellt sett i sin serie där det var 10 matcher 9-0-1 och 38-3 i målskillnad. Så det är ju två odiskutabla seriesegrare som möts här. Men bara en kan gå upp. Kamp på mitten här och frispark till Notviken. Tyckte det såg ut som en ganska schysst duell, men domaren står bättre placerad. Marika Bäck in med bollen i mitten. Där kan det alltid hända saker. Istället STFF i en omställning. Fram mot Jennifer Larsson. Fint tillbaka klackat åter till Larsson. In i mitten och där har vi Julia Melinby. Och jätteräddning två gånger om ifrån Hedda Oja.
Ja, det är STFF som hittills 10 minuter in i matchen har haft de klaraste målchanserna. Och det är Julia Melinby som har hållit sig framme. Och Hedda Oja som håller resultatet 0-0. Det är ju väldigt svårt att göra mål på Notviken. Det skvallrar väl 3 insläppta mål på 10 matcher om. Känns som en... Ja, domaren går in och tar en hörna här. Och det var nog korrekt, skulle jag säga. Matchens första hörna för Notviken. Bra kampspel. Målvakten Hedda Oja ute och städar undan. Få fram bollen. Alva Eriksson som skarvar den vidare mot Jennifer Larsson, men Hedda Oja är på plats. Marika Bäck letar, slår en upp mot Hanna Hellander, men STFF kan freda sig. Westin, fin boll ut på Bäck. Får in, ja, inte så tokigt. Hade det bara funnits en gulklädd där på plats. Larsson i kamp med Hellander. Och inkast. Lite för
Lite för hård passning. Westin. Och Isabelle Nordlund kan lägga beslag på bollen. SDFF istället. Ella Zetterberg. Westin letar in i mitten, men där är det bara blåklädda. Men Notviken kan behålla bollen ändå, åtminstone tillfället. Ja. Fint läst ifrån Linnea Kvarnberg. Slarvigare passning istället dock. Ja, ta sig fram bra Thimstrand. Det missförstånd i SDF-försvaret när mittback och målvakt titta på varann lite grann, du eller jag. Och så blir det lite mittemellan. Fint försvarsspel från Ida Sönkvist Westerberg. Men SDFF kan komma på nytt ställe. Mycket yta för Linnea Strand. Söker sig inåt och försöker sig på en tunnel här, men den gubben går icke. Säger Marika Bäck. Minuter lite drygt spelat, allt jämnt mållöst här i det första kvalmötet av två mellan SDFF och Notviken. En plats i elitettan 2021 i potten. Och inkast åt, ser inte vilket håll de, det verkar vara gult inkast. Thank you.
Westin. Lite halv slarvig. Ifrån SFF-försvarets sida. Där måste bollen bort långt ifrån det farliga området. Fin boll ifrån Notviken upp mot Jennifer Rönnberg. Men Isabel Nordlund på plats. Inga större problem att avvärja det försöket. En fin höstdag i Sundsvall, åtminstone nu. I morse och förmiddag så fullkomligt vräkte regnet ner. Vi ska se här, Westin, kan någon få in bollen till någon kompis? Nej, SFF emellan. Ja, regnet vräkte ner här i förmiddags så som det har gjort egentligen de senaste 2 veckorna känns det som. Men sen här vid lunchtid så har regnet åtminstone tagit en paus och solen tittar fram och det är en jättefin oktoberdag och fina förutsättningar för fotboll. Mot för om den skulle ha spelats för några timmar sedan, då hade det inte varit lika roligt kan jag låta meddela. Rönnberg får fram en hörna. Notvikens andra. Den här gången ifrån vänster. Paulina Hedqvist som går ut för att ta hörnan. Mot första stolpen och en ny chans. Lite längre den här gången mot bortre stolpen istället och då blir det inspark. Ja, ett tag sedan nu, sedan det var någon riktigt tydlig målchans. Det är ju den här dubbelchansen som SFF skapade. Sen dess lite mer försiktigare spel och
Ja, svårt för båda lagen att skapa något riktigt farligt. Vi får se här. Motviken. Får de in bollen mot någon? Ja. Men då passar galet istället. Bollen i spel. Fint agerat ifrån Linnea Strand. Men får inte fram passningen. Lite för löst slagen. Men istället Ellen Sjödin. Ut till Eriksson. Men där tar det stopp. Jennifer Rönnberg söker någon lagkamrat, men det går icke vägen. Fint från Delinda Selin. Vad ska hon hitta på? Hon väljer att gå själv, viker inåt och bryts undan då med bollen kvar. Ut på andra kanten, där finns Linnea Strand. Söker sig inåt och försöker få till ett inkast, men rutinerat uttäckt från Marika Bäck. Men bra försök från STFFs sida. Kvarnberg söker in. Ja, bra spelat av Larsson till Melinby. Och det där är inte långt borta ifrån var Alva Eriksson. Ja, två skostorlekar större så hade hon nog nått fram till den där bollen. Se här att det är inte långt ifrån att Alva Eriksson ska kunna nå fram på Melinbys inlägg. STFFs tur att slå ifrån sig lite granna. Selin trängs ut av två Notviken-spelare. Ja, bra gjort av Linnea Kvarnberg mot Marika Bäck. Kom mot inläggsläge här också. Hittar inte Melinby. Ropas på frispark därifrån Notvikenlägret, men spelar på. Och inkast för hemmalaget. När vi är uppe på en halvtimme spelad i detta första kvalmöte av två till Elitettan. Strand
Och hörna för STFF som biter sig fast. Och ett flertal gånger som de har tagit sig fram, framförallt på vänsterkanten. Bollen undan. Eriksson. Och gult inkast. Ja, bra inlägg från Marika Bäck, men Isabel Nordlund på plats. På plats är hon ju också. Det är ju konstgräs här i Sundsvall, så att det hade ju för sig också varit rätt att hon är på plats. Men framförallt så är hon på plats. Nytt inkast för hemmalaget i blått. Försök från Emily Dahlin. STFF biter sig kvar, men det där ser lite för brant ut och den är även offside. Thank you.
Eriksson, kommer hon loss. Här fastnar på Bäck, men får med sig frispark. I intressant läge här att lyfta in en boll mot straffområdspunkten. Ytan mellan straffområdspunkten och målområdet ungefär. Dahlin med frisparken in där, precis där, ja. Men undan och inspark. Med 8 minuter ungefär kvar att spela av den första halvleken. SFF på nytt, Eriksson, bra spelat. Ensam får in, ja, får fram en hörna måste det väl bli, ja. När Linnea Strand rusar fram. Notviken kan ställa om snabbt. Ja, lite rörigt där. Det ropas på domaren, men jag ser i alla fall ingenting oschysst där. Lite rörigt må hända, men ingenting oschysst. Det blir ofta så när spelare ligger och det ropas lite grann på åtgärder, men egentligen så är det ingenting som föranledde någon frispark åt något håll. Letar, hittar någon. Ja, Bäck gör sig spelbar. Knackar tillbaka mot Paulina Hedqvist. Bäck på nytt. Stöter på patrull. Ja, bra vänt i svårt läge ifrån Ida Sundqvist Westerberg. Felvänd då med motståndare i ryggen. Så löser den situationen bra. Lite stressat där ifrån Ella Zetterberg. När Notviken kliver på högt. Bestin, ja, tunnel, men vackert så, men mer än så blir det icke. Fint checkat ifrån Anna-Lisa Westin. Sätter SFF-försvaret i trångmål. Och där är Isabel Nordlund i sina färgglada kläder på plats.
Hedda Oja. Veta ut på vänsterkanten. Svår boll för Alva Rosén. Selin. Eriksson får med sig inkast. Thimstrand lyfter in men utan någon egentlig adress. Istället Notviken. Boll i mitten. Målvakten Isabel Nordlund ropar att det är hennes, men bättre att ta det säkra för det osäkra, tänker Ella Zetterberg, att undan bollen. Och vi har en Notviken hörna. När vi snart är inne i slutminut här av första halvlek. Ska Notviken kunna hitta på någonting här alldeles innan paus? Undan ifrån SFF tillbaka och nytt inlägg, men där är Nordlund på plats. När det bara är sekunder kvar, frispark för SFF. Ja, så om vi hinner med frisparken, det här är väl det sista som händer. Där, mycket riktigt, ja. Där har vi slut på den första halvleken som slutar målas 0-0 mellan SFF och Notviken. Där SFF tycker ändå ha... Ja, de har ju haft de tydligaste målchanserna, klara målchanserna. Men inte lyckats överlista en storspelande Hedda Oja, som framförallt i samband med de här två första chanserna kom ut och gjorde sig väldigt stor. Och höll kvar nollan för Notviken. Men 45 minuter återstår av den här tillställningen. Denna oktober söndag i Sundsvall, och de ska vi ta itu med om några minuter. Men nu går vi och tar en kaffe och mazarin först, så ses vi då. Ja, jättechans ifrån... Ja, vi är alldeles strax redo att sparka igång den andra halvleken här. Och där är vi igång. Den andra halvleken mellan SFF och Notviken, där vi har med oss 0-0 ifrån den första halvleken.
Selin. Svår boll mot Jennifer Larsson. Paulina Edqvist väljer att lugna ner och spela hem till egen målvakt. Larsson, fint utspelat till, och så kliver på bollen Linnea Strand. Kommer runt, fint inspelat till Melinby. Och på returen, och där har vi första målet. Det är hemmalaget som tar ledningen. Ja, knappt två minuter in i halvleken så har vi ett första mål i mellan STFF och Notviken. Där hemmalaget STFF tar ledningen. I den 46:e matchminuten tar STFF ledningen genom nummer 14, Linnea Strand. Linnea Strand som ger STFF-ledningen, och som alltid så är ju ett mål, det är ju väldigt intressant i att det sätter nya förutsättningar, och inte minst i ett sånt här dubbelmöte så blir det ju extra intressant. Jennifer Larsson in och hörna för STFF. Ja, vi får korrigera. Det är två linjer och det var ju kvar med mål nummer 19. Målskytte alltså en annan Linnea. Linnea Kvarnberg, nummer 19. Alltså. Fin boll, men det är offside på Alva Eriksson. Melinby ut, väldigt öppnande passning mot Linnea Strand som dock vinkas av även hon. Ja, gäller det för Notviken att samla ihop sig och försöka ta sig ur den här lilla pressen som STFF har satt upp här nu. Där man uppenbarligen inte är nöjd heller med 1-0. Kan Notviken hitta på någonting här? Boll in i mitten, men undan. Och frispark när Ida Sundqvist Westerberg får sin liten körare i ryggen ifrån Jennifer Larsson.
Letar, hittar in i mitten. Återigen Anna Nilsson. Och en tredje gång. Celine. Nilsson, men den kommer att rinna ut till en inspark. Celine skarvnickar. Linnea Engström. Och blott inkast. Larsson. Helander med långboll upp i mitten. Eriksson lämnar över inkastet till Celine. Celine på nytt, nu med inlägg istället. Kan komma till skott, ja, letar, hittar in till Larsson, men som passar galet, men SFF kvar ändå. Ut på vänsterkanten. Söker sig inåt och in med bollen från Linnea Strand, men där är Hedda Oja på plats, även hon. Melinby letar, finta vänster, höger, höger, vänster, vänster och... kommer inte förbi Alvarez igen. Bollen kvar i spel. Notviken istället, men väldigt ensam Jennifer Rönnberg, och inkast var väl det bästa hon kunde få ut ur det. Melinby ensam ut till Alva Eriksson. Väljer att försöka gå på utsidan och komma runt och får en frispark också. I ett
Intressant läge. Lite som en hörna deluxe. Alva Eriksson med frisparken. Kommer där och undan ifrån Notviken försvaret. Tillbaka och då kommer Linnea Strand från offside. Fint vänt ifrån Linnea Strand. Har alternativ ute till vänster och där kommer bollen in, men lite för skev. Se om Notviken kan försöka skapa någonting här nu. Har inte varit mycket oroande ifrån gästernas sida uppe i närheten av STFFs mål den här halvleken. Och ett gult inkast blir det till slut. Lander spelar lugnt i sidled fram till Sönkvist Westerberg som lyfter in, men STFF i vägen och Eriksson, men kommer inte förbi Rosén, men som hamnar i trångmål, men får inkasta med sig. Selin, kamp stark. Ja, mycket kamp nu. Notvikens spelare står också upp. Och
får med sig frispark, Anna Nilsson. Lite konversation här. Med hur man ska göra med frisparken. Jag går på skott. Friskt vågat, hälften vunnet. Brukar det heta, men där var det kanske lite för friskt vågat. Larsson gör sig själv spelbar också, men över på högerkanten istället. Väldigt öppnande passning för Selin. Och också frispark, såg inte ut att vara så oschysst i mina ögon, men mer än en kamp om bollen. Men bollen var ändå på väg att rinna iväg, så att det spelar inte någon större roll på det, för den sakens skull. Men här, och den där är inte långt borta ifrån Linnea Strand, som snåt sig bollen och försöker virka in den mot bortre stolpen, men just utanför. Det är däremot en lite tydligare frispark när Melinby kommer upp och blir en liten knuff. Undan ifrån Kvarnberg. Ja, fräckt gjort där ifrån. Se vem det var. Det såg ut som det var Anna-Lisa Westin, som tråcklar sig fram efter kortlinjen och får in bollen och därefter sen också vaska fram en hörna. Undan ifrån Nordlund. Nilsson. Bak till Engström och in i mitten. Sparkar lite hål i luften. Men Notviken kvar. Bra boll. Rosén. Men inspark. Men vi har
matchens första byte. Notviken passar på att göra ett dubbelbyte och skickar in både Wendela Oskarsson och Ida Bernsten, samtidigt som Emma Rierstam och såg inte riktigt vem det är. Jo, det är Anna-Lisa Westin som går av. Notviken gör ett dubbelbyte. Inkommer nummer 15, Wendela Oskarsson, och nummer 17, Ida Bernsten. Utgår nummer 5, Anna-Lisa Westin, och nummer 6, Emma Rierstam. Den klassiska fotbollsbytesminuten, den 67:e, mitt i andra halvleken. Ja, tar med sig bollen och täcker fint Jennifer Rönnberg och skakar fram en hörna också. Paulina Hedqvist som tar hörnan. Ja, den är bra slagen. Och det där är... är nog Notvikens bästa chans hittills. Först hörnan här som är bra slagen in i ett farligt område. Och så skottet därefter inte alls långt ifrån. Eriksson. Selin. Och frispark i första läget. Melinby får inte fram bollen. Notviken istället. Man kan ställa om och få med sig några folk upp. Spela på, ropa assisterande domaren. Bollen inte över. Och skottet går utanför till inspark. Ja, är ett begynnande litet mer framskjutet Notviken vi ser här nu i jakt på en kvittering. Det är ju blir ju lite schack över det hela också hur man ska förhålla sig. 1-0 är ju en förlust. Absolut, ja, men samtidigt så är ju 1-0 bättre än att 2-0 med sig. Det är ju den här matchen i sig har ju ingen utgång på det sättet, utan det ska ju även spelas en retur, så det är ju en balansgång hur mycket man ska gå fram i jakt på en kvittering. STFF gör sitt första byte där Linnea Strand går ut och Maja Vinsa kommer in. Inkomna Vinsa. Jobbar fram ett inkast högt upp.
Ja, det är ju som sagt, det är ju ett avvägande att göra där, hur man ska förhålla sig till att jaga en kvittering 1-1 vore ju såklart ett drömresultat att få med sig för Notviken till en retur på hemmaplan med att ha gjort ett bortamål. Men samtidigt 2-0 är ju betydligt jobbigare än 1-0, såklart. Selin in med bollen, inga problem, rakt i skopan på Hedda Oja. Larsson har med sig Vinsa ute på högersidan. Går på skott men utanför. Vinsa, kör, ropar Sjödin. Bäck med inkaste. Larsson felvänd. Många gulklädda runt omkring sig. Jennifer Larsson, men helt ensam. Har med sig Vinsa i mitten ändå, men då blir hon ensam i sin tur. Oskarsson knackar hemåt. Fint uppklivet. Kändes som ett blått inkast där, men gult blev det. Isabel Nordlunds boll. Larsson skarvar vidare. Det är en framrusande Alva Eriksson, men där är Linnea Engström. Ja, ingen dömboll.
mot Oskarsson. Isabel Nordlund ute i precis rätt tid. Oskarsson på nytt. STFF som får slå ifrån sig nu. –14 minuter kvar att spela av ordinarie tid. Ja, en bra period från Notvikens sida. Man förlägger spelet på offensiv planhalva. Kommer man på nytt? Duell mellan Linnea Kvarnberg och Ida Bernsten som renderar i ett Notviken inkast som blir ett andra. Selin undan till Rosén med kastet. Ja, fint vänt ifrån Nilsson och skott som tar på, och där är en ganska tydlig offside. Samtidigt som STFF gör ytterligare två byten. STFF gör dubbelbyten. Inkommer nummer 4 i Låglund och nummer 13 på Linjestrand. Utgång nummer 7, Alva Eriksson och nummer 3, Jennifer Larsson. Det är Alva Eriksson och Jennifer Larsson som kliver av och inkom. Han inte se vilka två det var som kom in istället. Det får vi lösa allt eftersom här. Till skott, ja, men över. Det ser ut som att Ida Åkerlund i alla fall är inne. Melinby. Lite för sned boll för Maja Vinsa.
Paulina Hedqvist med frisparken. Mot första stolpen, inte alls oäven. Och inspark till gästernas stora förtret. Vinsa får inte kontroll på bollen och Notvikens inkast. Nu istället STFF frisparkar. Nu är det många avbrott i spelet här och det passar väl STFF i nuläget alldeles utmärkt, gissar jag, med en sönderryckt match. Och tiden går bland insparkar och frisparkar. Melinby får frispark. Rinner undan till en inspark. Med 7 minuter kvar att spela i detta första möte av två i kvalet till Elitettan mellan STFF och Notviken. En tydlig frispark, Notviken. Sån där liten lömsk, liten pött alldeles innan bollen har kommit dit, men domaren såg. Notvikens inkast. Tar det snabbt. Selin undan. Långa bollen ifrån Engström. Farligt spelat ifrån Linnea Kvarnberg. Spela inåt i banan. Kunde ha gått illa. Få in bollen också där Ida Bernsten, men Isabel Nordlund trygg i STFF-målet. Kommer inte fram. Ida Åkerlund. Vinsa. Ska hon kunna hitta på någonting själv? Söker sig utåt, försöker vända inåt. Kvar med bollen, få in den, men där är Hedda Oja.
Åkerlund, Melinby. Och flaggan kommer upp på Olivia Strand med 3,5 minut kvar av ordinarie tid enbart. Kvarnberg. Selin lyfter upp. Åkerlund vet inte riktigt vart bollen är, men just nu är den i alla fall hos Linnea Kvarnberg, lagkompisen, och nu är den hos Hedda Oja. Lång lyftning upp mot Rönnberg. Melinby bara lyfter ifrån sig. Och inkast till Delinda Selin och STFF med 2 minuter kvar. Frispark för Alva Rosén och Notviken. Långboll. Ella Zetterberg får Jennifer Rönnberg efter sig och slår undan till inkast. Ska Notviken lyckas hitta på någonting här i matchens skälvande slutminuter? In med bollen i straffområdet, och där är framme och tittar långt efter domaren. Men ingen åtgärd. Och det är ilska på Notviken bänken där. Man vill ha straff i den situationen. Och den är i Isabel Nordlunds händer. Ja, vi ser här, det är här är situationen där Notviken vill ha straff, men någon sådan blir det inte. Bollen alltjämt i spel. Vi är inne på tilläggstid. Vet inte hur mycket domaren har lagt till, men det har ju varit en del byten. Så några minuter har vi att spela. Inspark STFF. Ja, den där straffsituationen kommer att diskuteras efteråt, skulle jag tro. Inkast. Får Notviken rappa på om man ska hinna hitta på någonting. Selin undan. Och ännu längre undan ifrån Skedin. Binsa.
ut till Åkerlund. Inne SFF får in och folk i straffområde. Melinby med skott och räddning ifrån Hedda Oja. Och frispark SFF. När vi klättrar upp mot 92 minuter spelade. Noll alltså till STFF i detta första möte mot Notviken när man även har inkast. Och där har vi slut. Det slutar 1-0 mellan STFF och Notviken i den här första matchen. Tack så mycket. Ja, det är ju halvtid då i det här dubbelmötet där STFF just nu då sitter i förarsätet i egenskap av att ha vunnit hemmamötet med 1-0 och även då hållit nollan. Men nu är det Notviken som har hemmaplan i den andra matchen. Och den återkommer vi till nästa söndag om en vecka uppe i Luleå. Den matchen kan ni också se i våra kanaler. Då tackar vi för oss härifrån Sundsvall för den här matchen. Tack!